Fråga nummer 6 så går till både Jerker och Eva. Och den är kanske, vad ska man säga, den här går långt in i framtiden. Jag ska försöka göra den rättvisa. En anonym person undrar, världen blir allt mer automatiserad. Snart gör datorer och robotar de flesta jobben. Vad händer sen med människan? Vi blir utan jobb, får ingen lön, har inte råd med mat och fler människor blir vi ändå på jorden som alla behöver jobb. Är det här något som håller er vakna om nätterna, Eva? Nu ska vi börja med en duett här. Okej, vem börjar? Ja, vem börjar? Jag är hemskt orolig. Men å andra sidan är det ju väldigt svårt att säga hur framtiden ska se ut. Ingen hade väl tänkt sig att världen skulle se ut som den ser ut idag för 100 år sedan, till exempel. Den teknologiska utvecklingen har eskalerat ganska kraftigt på de senaste 50 åren. Men om vi tänker oss att det fortsätter, teknologisk utveckling fortgår och det blir mera kanske robotar, mera datoriserat. Så någon ska ju också göra de här maskinerna. Så där har man ju då en nisch. Och så tänker man sig också oftast att när man utvecklar så får man ett mervärde. Så då har man ju mera inkomster att dela på. Så att då, vem som sen får inkomsterna, om det är bara några få eller vem det är som får det, så det är ju svårt att veta. Men i princip så ska det då generera mera inkomster om vi har mera utvecklat samhälle. Och om det är så att mesta av grovjobbet sker med maskiner och robotar, så då kanske vi då får erbjuda service åt varandra istället och på det sättet få vår inkomst. Okej. Ett positivt svar. Varsågod, Jan. Ja, alltså, jag har också startat med lite så att säga historia på sätt och vis, fast jag är inte historiker, nej, förlåt. Jag ska fundera så att cirka 200 år har vi ju sysslat med relevant teknisk utveckling ungefär. Och ungefär 100 år sedan så ser vi att, det här är mina siffror, jag vet inte exakt, det var svårt att hitta, men 70% minst liksom av människorna var engagerade i jordbruk. Idag om vi tittar på statistiken från statistikcentralen så det finns 50 000 människor i Finland idag som får sin utkomst från jordbruk. Det är ungefär 2%. Och den här förändringen då i tiden gjorde ju inte precis att vår levnadsstandard sjönk om vi jämför med den tiden. Och det där, och inte har vi egentligen fått särskilt mycket mindre jobb heller. Att det blev ju en industrialisering och vi kan säga att jag vet inte hur många procent nu som jobbar där. Men om vi ser att den samma förändring sker på nytt så att vi då byts från industrisamhället till något annat, det kallas ibland informationssamhället och sånt. Så knappast så kommer det heller att medföra att vi får det något sämre. Och precis som kom fram här än så ser jag nog också att det som egentligen gör att vår ekonomi fungerar så det är ju det att vi producerar mervärde åt varandra via olika tjänsteproduktion och så vidare. Så jag tror inte att det på något sätt kommer att göra oss något svårare för oss. Det var ju hela idén egentligen med tekniska utvecklingen att vi kan så att säga sätta vår tid på sånt som vi tycker att är mer givande för oss som människor. Som till exempel kanske när vi sitter här så istället för att stå vid svarven, jag vet inte sen vilket som är trevligare men hoppeligen är det här. Så det här är den här allmänna så inte ser jag något problem med det här. Jag kan kanske tillägga att på de senaste 30 åren i Finland så har faktiskt arbetstiden minska per individ. Delvis beror det på att arbetslösheten är högre. Men å andra sidan är nog inkomsterna totalt sett högre i Finland idag än vad den var för 30-40 år sedan. Trots att arbetstiden är mindre. Fortsätter duetten här. Måste vi gå vidare? Det som jag tänkte säga som en följdfråga. Där finns en följdfråga, bra. 1930 så skrev John Maynard Keynes, som ni känner som den kanske främsta nationalekonomen under 1900-talet. Han skrev en artikel, The Economic Possibilities for Our Grandchildren. Och han utgick ifrån att teknik och kapitalackumulation skulle öka inkomsterna med 1 eller 2% per år. Och
han förutspådde att hans barnbarn, eller senast inom 100 år, det skulle alltså vara 2030, så skulle det ekonomiska problemet vara löst. Han uppfattade det också som ganska, hade farhågor beträffande det här. Hittills så hade människorna anpassat sig och levt på ett sätt där det här ekonomiska problemet inte var löst, utan där man tvangs att arbeta och anstränga sig för att klara sig. Och han oroar sig för hur det här psykologiskt, så att säga, eller skulle anpassa sig till en situation där det inte längre behövde arbeta mer än 15 timmar per vecka eller någonting sånt, tänkte han, att det skulle bra räcka. Och vi borde ju alltså vara där. Nu vet jag, han skrev, nu kommer jag försöka komma ihåg här, men han skrev någonting om nervous breakdown hos de här människorna var en risk. Han tänkte på amerikanska rika fruar som hade förlorat sina uppgifter och inte visste längre vad de skulle. Så att han var orolig för det här. Okej, där hade han ju rätt vad gäller de där amerikanska fruarna, eller hur? Men fanns det någon fråga där? Alltså egentligen ett svar för att det där, han menar nog att det finns teknologisk arbetslöshet. Men att det måste samhället liksom faktiskt ändra sig för att kunna motverka. Att det går inte med på de gamla metoderna. Okej. Jag skulle kunna fortsätta på det här sättet då, att jag pratar med en sån här gammal studiekompis om just den här frågan. Och det där, och han hade faktiskt fört en diskussion i samband med samtal inom firman där någonstans ute i världen, och liksom bara för att fundera i princip i samma saker, att hur ska vi fungera i framtiden. Och då hade bara som exempel sagt att om man då ser idag att liksom, eller vi gjorde för några år sedan, så såg du för hand när du byggde hus till exempel. Idag så har du antagligen en såg som gör saker mycket effektivare. Men ändå så använder du ungefär lika mycket tid till att bygga hus antagligen. Så det att liksom vi får en sån här teknisk utveckling och vi får mer automation leder ju inte nödvändigtvis till det att vi som människor blir mindre engagerade att göra saker. Och det är den där engagemanget i huvudsak som vi det där, som skapar mervärde och gör att den här samhällets ekonomi fungerar. Så att där är ju bara tekniska utvecklingen helt enkelt att vi kan göra mer så att säga. Nå, förstås för det tillfället, men sådana saker som ger oss mera. Okej. Och vi har, får jag bara ta en följdfråga där ännu? Och... Ja, det var egentligen bara en kommentar till det här och till Mias det där inlägg om litteraturens och fantasins betydelse. Att vi har ju alltid och kommer att ha mänskliga behov, och att vi kan utnyttja både den industriella och teknologiska och informativa utvecklingen till att utveckla de här våra behov, och där behöver vi litteraturen och konsten med, så att på sätt och vis den där komplexiteten av teknologi får mer värde av det här våra fantasier och våra utvecklingsbehov. Så den här komplexiteten är viktig att hålla i tankarna. Absolut, man blir ju jätteglad av att höra att vi kommer att ha mera tid att vara kreativa och läsa, och sak samma sen om vi läser från en läsplatta eller från en vanlig bok. Så det här låter väldigt lovande, en ljus framtid ni målar upp här. Vi får en historikers syn på det här också. Jo, det kunde väl faktiskt vara midjemåtte. Den här teknologiska nivån menar jag ska gå att mäta i form av midjemått. Det gäller ju inte oss, men det gäller ju befolkningen i stort. Att där syns det vad teknologin gör med oss, faktiskt. Vi rör oss för lite. Och jag tyckte det var bra det där som historiker att diskussionen också innefattar det att ju Finland i allt väsentligt var ett agrarsamhälle ännu på 1940-talet. Så vi har ju en makalös omvandling i det här landet. Det har gått väldigt snabbt med industrialisering, det har gått väldigt snabbt med urbanisering. Och det kan väl också vara en del av förklaringen till att en del har haft svårt att så att säga
flytta mentalt från landsbygden till städer och industrier. Rent allmänt taget så har ju inte, tycker jag, Finland och Norden visat något större prov på teknikfientlighet som vi ju ser i andra delar av världen. Vi har exempel redan på 1700-talet, säkert också äldre, på industrispionage, kunde man kalla det. Man har varit nyfiken på vad det finns för nyheter ute i världen. Ett problemkomplex som en historiker gärna hamnar och funderar på är ju varför bönder då, jag nämnde just om Finland som ett bondesamhälle, varför bönder är så tröga att ta till sig ny teknik, ny teknologi. Och där har man tänkt så här, att få dem bara av prästen eller någon annan veta att det finns någonting nytt, en ny metod, en ny manik eller vad som helst, så tar de den i användning. Men det är faktiskt inte så enkelt, för att i bondens värld kan det se annorlunda ut. Det behöver inte alls vara rationellt för en bonde att övergå till någon ny teknologi. Och vi har också exempel på hur bönder väldigt skickligt kan läsa den jord som de brukar. De vet att skulle de övergå från ett enkelt order till en vändplog, så skulle det här kunna betyda att man luckrar upp jorden för mycket, den torkar ut för mycket, och i vissa områden så är det här ödesdigert för växten, medan i andra områden så är det precis vad jorden behöver. Och det betyder också att vi i Sverige har en väldigt knivskarp gräns mellan de byar där man använder order och där man använder vändplog, just därför att jorden ser annorlunda ut. Så det är inte så dumt ibland att låta ny teknologi ligga. Och det är också så, har det visat sig, att nyheter kommer ofta i klump. Vad ska jag ta som exempel? Vi kan ta slottermaskinen för 100-150 år sedan. För att den skulle fungera optimalt så behövde man också en ny typ av harvor. Och så här kan det ofta vara, att de förutsätter varann och vi får sån här teknologikomplex. Och det förklarar också ibland varför förändringen kan vara långsammare än vi tycker att den borde vara. Okej. Så tar vi en kort kommentar av Mia. En stickreplik till det här som du sa i början om midjemått. Vi får ett ökat midjemått, men det är intressant att titta på kulturprodukter, för där blir ofta karaktärerna allt smalare. Jag tänker på tecknad film för barn. Det är alldeles trådtunna figurer där. Så medan vi tjocknar till så konsumerar vi allt smalare kultur. Precis, och det är så här att förr när alla var magra och solbrända, då skulle man vara fet och blek. Och nu vet ni hur det är. Härligt.